le pari la forti diom. Tu stanna, resto stilla. Ut leta i vaton, avara qualchin. Sfasci. Vacta via la dorrar, ni forinte merca. Osso du, tenc ni pohir du sarar. En fiendet il staten, par flittur fengels et castellet sant angelo. Alla raiem sei hel, tur barma dei. An fin saren nu, o vilcet capella rat avanti. Veri dei, menus, et fili el pnei. Scottet varnan e secert scorgen. Et scurrar a lemnat, et victit, et scurrieren. An Moshe ha per libros limitigel. Sinnanat avanti en svapen. Eliknar henne, ovem harmona tavlan? Herr Mario Cavaradossi! Som liber mit Hosta, en stenglan, i opposition. Tom, Tom! Was sagen, meine? Der Volta in i Kapellet, kannst du da? Schöne Lüenden! Ja, du! Die Herre Mulat Kurtnen, die ich kurz dir. Klemm, Fram, war du mit! Jo, hat die Stelten der, dem war Tüne, Mato, Dreka, som Mulat skulle ha. Du har han ettit. Där i kapellet. Men han har ingen nyckel, hade ingen aptit. Ja, ja, så sa han själv, därför så ställde jag den där vid sidan. Gud i himmel, det var inte bra. Jag ser det klart nu, sakristanens korg med makt, med angeotisk hjälp av lyckan. Oskar får inte se mig, jag har medel att göra hennes vart. Vem vet var han är? För han försvann väl med någon gammal flamma. Inte var då? Nej, nej. Min Mario, gör inte så. Min Mario, gör ej så. Ge mig handen, denna lilla handen.
Metzler, vor at fonga de mester stabilivet, som skapar trun bogo tsalma. Tonis mitrar. Er selsynt med frunget, iblad operans damer, men nigor i kyrkan, orir mitt. So som andra i kyrkan, dagas magdalenor, hycklade frungit. Sådana säljer sin kärlek. Ah, är hon sådan? Ni högre gäller! Är detta du ett målarverktyg? Vad är det på ett fönster? I hela tavlan! Någon har väl stört deras kärleksmöte. I flykten har hon tappat denna fjäder. En korona. Och skölden, det attavade. Jag anade detta. Som man sår, får man skörda. Oh, my God.
Knechtar, Lot und Tavagnen, Kinder, uns Gafölja, so wie Gorkas, wo aufstund, versichtig zu verstehen, wo man geht's nicht, die Farnese Palazze. Hey!